I den här uppgiften så får jag veta att jag har en triangel ABC. Och jag får veta att sträckan AB är 15 cm. Jag kan skriva en parentes här och skriva centimeter här uppe. Och jag vet att en rät linje parallell med BC. Så jag har en rät linje som är parallell med BC. Det är den här. Och den skär AB i punkten D. Så AB så skär den i punkten D. Och den skär sträckan AC i punkten E. Och jag vet det att den här AD, den här sträckan därifrån till dit, den är 6 cm. Och det jag ska beräkna, det är den här sträckan CE. Och då ser jag att eftersom att den linjen är parallell med den linjen så kommer den här lilla triangeln och den här stora triangeln att vara likformiga med varandra. Så då kan jag titta på den här sträckan i den lilla triangeln och den sträckan i den stora triangeln förhåller sig på samma sätt som den här sträckan i den lilla triangeln med den hela sträckan i den stora triangeln. Och om jag kan beräkna den här sträckan A till E så vet du att hela sträckan A till C den är 12. Så om jag då tar 12 minus den här sträckan A till E så får jag ju den här sträckan C till E. Så det är planen. Så för att räkna så vad ska jag kalla den här sträckan A till E någonting? Jag kan kalla den för X. Så då får jag att den här sträckan A till E. Den förhåller sig till hela sträckan A till C, alltså 12. På samma sätt som den här sträckan 6,0 förhåller sig till hela den sträckan som är 15. Så jag får det att x är lika med 6,0 multiplicerat med 12 dividerat med 15. Och det här det är detsamma som 4,8 cm. Så då vet jag att den här sträckan är 4,8 cm. Och eftersom hela sträckan är 12 så måste C till E. Den måste vara 12,0 minus 4,8. Och det här är då detsamma som 7,2 cm. Så svar. Sträckan CE är 7,2 cm.